finns mycket fördelar med det helintegrerade bilen. Det är ju en bil egentligen som passar till alla. Sen är det väl så att den kostar ju lite pengar alltså. Det är ju så det är. Men det här är ju, med husbil är ju någonting man undrar. Sen personbil är ju någonting man ska ha. Men husbil måste du inte ha, utan det är någonting som familjen eller ja, vem det nu är som... Men är det där investerar vi? Vi undrar oss det. För man ska ha klart för sig en sak. Sen är bilen kostar 1 317 000 tror jag, i grundutförande. Sen kan du ju plocka på en massa grejer naturligtvis. Men det är ju så här, köpa en sån här bil, oj 1,3, ja det är mycket pengar. Men pengar är inte borta, det ska man ju som komma ihåg. Det finns ju alltid ett värde kvar i bilen. Det är ju inte så, till exempel om man tar sig blåst tänkte jag säga, det är ju borta det. Men det är inte pengar i en sån här bil. Och det är ett ska vi rakt fram? Ja. Bra. Ska man ju komma ihåg också att det är ett fruktansvärt bra andrahandsvärde. Och det kan ju också vara en bra grej att ha i bakhuvudet när man ska, man ska byta sig längre fram. Nej, det finns egentligen ingen negativ med en sån här bil. Det är helt underbart.